någonting som heter den kurdiska galan. Och där var det en av talarna som sa en sak jag skulle vilja återberätta här idag. Och hon sa så här, att kampen i Kobani handlar inte om rätten till kultur. Den handlar inte om rätten till ett språk, utan kampen i Kobani idag, den handlar om rätten till att överleva. Kriget i Kobani har inte ens gått in på sin sista vers eller avslutat innan kriget om sanningen redan inletts. Idag så är det en fruktansvärd artikel i Svenska Dagbladet. Och jag ska i det här talet besvara ett smutsigt sätt att vrida bort sanningen från världens tystnad. Man vill vrida bort sanningen för att vi ska glömma att det är det kurdiska folket som ensamt under 2,5 års tid stått mot ISIS terror. Det är ett sätt att vrida bort fokus på det ansvar som vilar på Turkiet, som under 2,5 års tid huserat ISIS terrorister. Svenska Dagbladet påstår också att PYD samarbetar med Assad-diktaturen. Det här är ett sätt att försöka på ett smutsigt sätt att vrida bort sanningen från världens tystnad. Man vill vrida bort sanningen för att vi ska glömma att det är det kurdiska folket som ensamt under 2,5 års tid stått mot ISIS terror. Det är ett sätt att vrida bort fokus på det ansvar som vilar på Turkiet, som under 2,5 års tid huserat ISIS terrorister. Svenska Dagbladet påstår också att PYD samarbetar med Assad-diktaturen. Det här är ett sätt att försöka spetsledning som blev de första att befria sina områden från Assad-diktaturen. Delar idag, där 10-tusentals går ut på gatorna och kräver självstyre och demokrati. Och som socialist ska jag säga att kampen för självstyre och demokrati är också en kamp för socialismen. Det finns inga inomkapitalistiska lösningar på krisen i världen. Och det är det kurdiska folkets enighet. Hela regionens förtryck och hela regionens förtrycktas enighet kommer fram. Det blir den dagen som Kobani förvandlas till ISIS gravplats och förpassar den terrororganisationen till historiens skräphög. Tack så mycket.